vi är hitbjudna på grund av den här cykeleventet som har varit här utanför biblioteket. Så vi har låtit folk titta på våran kobb och sen så har vi även låtit folk prova på. Vi har med cyklar och hjälmar och allt och har haft barn och ungdomar här hela eftermiddagen som har cyklat. Det roligaste är att det går att göra vad som helst. Man behöver liksom inte så mycket, utan det räcker med ett torg eller det är inga regler, inga motorer, inga försäkringar, utan det bara ger sig ut och det är inte så dyrt att börja, utan man kan ha kul med väldigt lite.